Jag kan inte sova, det är så ovant med sovkupé. Det bullrar och skakar och dundrar och håller på. Herr Karlsson, nu ska herr Karlsson vara tyst. Annars kan herr Karlsson inte sova. Om herr Karlsson inte kan sova, då kan herr Karlsson inte vara tyst. Nu ska herr Karlsson vara tyst och sova. God natt! Natti, natti. Jag kan inte sova, det bara skakar här nere. Herr Karlsson! Herr Karlsson! Här har jag en sagobok. Sagobok? Som jag har köpt till min lilla gosse. Jag tänkte att herr Karlsson skulle läsa en saga. Så att vi blir pumsiga. Så att vi kan nanna. Snutta kudden. Ta den här om gubben. Den är rolig. Den tycker jag själv är väldigt... väldigt bra. Ja, men läs då, herr Karlsson. Ja, men jag läser och läser och läser och läser. Jag läste ända hit. Ja, men läs högt, herr Karlsson. Det måste ju höras. Ja. Det var en gång en liten gubbe. Han bodde i en låda. För det var bostadsbrist och det politiska systemet. Ja, systemet. Va? Det heter inte systemet, herr Karlsson. Det heter systemet. Ja, det gör det, ja. Han bodde i en låda för det politiska systemet. Nej, jag tar det igen. Ja, det tycker jag var oerhört lämpligt. Han bodde i en låda för det politiska systemet innebar stora problem. Nej, stopp. Problem. Det heter inte problem, herr Karlsson. Och sen heter det inte system, det heter system. Ja, men det kommer vi överens om. Ja, det kommer vi överens om, ja. Det är det enda vi kommer överens om. Va? Nej, det var inget. Jag tar det igen. Det var en gång ett politiskt system som innebar problem i EU. Det heter system som innebar problem i EU. Så dum jag är. Ja, otroligt. Ja. Det var inte så tramsig nu, herr Karlsson. Ta det nu från första rad. Det var en gång ett politiskt system. System? Det är system, menar jag. Jag tänkte väl det. Det var en gång ett politiskt system som innebar problem i EU. För det var ingen idé att be om ATP. Ett ögonblick här. Det här sista ordet här, ATP. Ja. Vad innebär det? ATP. Ja. Det är sånt som Sten Andersson har fått nu. Ja, det heter idé. Att be om ATP. Och ta det nu från början. Dumskalle. Det var en gång... Tycker du att jag är en dumskalle? Ja, nu är det ju så här att... Det finns vissa tendenser som pekar åt det hållet. Ja. Jag är ingen dumskalle, jag är en fotskalle. Det kommer jag underfund med nu. Ja. Ja, det var Karlsson. Ja, det var en gång ett politiskt syst. Det bara blir trams och alltihopa. Nej, det blir inte trams, herr Karlsson. Herr Karlsson som är så duktig läsare. Ja. Mm. Det var en gång ett politiskt... Hålla handen. Det var en gång ett politiskt system. Är det här herr Karlssons väska? Ja, det är min väska. Vad arg han blev. Herr Karlsson. Herr Karlsson är rätt nät. Vad sa du? Jag sa det att herr Karlsson är ett nädrans med här. Ja. En analfabet. Nu går jag sin egen kupé. Så jag får sova i fred. Natti, natti.